Hej allihopa! Vår temavecka lider mot sitt slut, men vi säger inte riktigt hej då ännu. I vår tredje och sista video visar vi en enkel och fräsch hirsallad som passar väl nu när våren är antagande och grillsäsongen närmar sig. Hirs är nämligen ett strålande substitut till couscous, inte minst för dess hälsoeffekter som vi pratade om i förra videon, men också för att grödan även är klimatsmart. Hirs kan nämligen växa i många olika klimat och är en lätthanterlig gröda, då den klarar sig utan stora mängder konstgödsel och bekämpningsmedel. Dessutom är hirs väldigt tolerant mot torka och klarar sig på mindre mängder vatten jämfört med exempelvis ris. Och detta gör att grödan är perfekt att gro i områden drabbade av vattenbrist på grund av klimatförändringarna. Hirs kan alltså minska jordbrukets klimatpåverkan och bidra till en mer hållbar jordbruksproduktion. Trots att hirset har fantastiska hälso- och klimatfördelar är medvetandegraden kring grödans positiva effekter låg jorden runt, vilket även avspeglar sig på grödans efterfrågan. Dessutom fick vi under vår praktik i Indien höra att hirs länge har ansetts vara fattigmansmat, medan ris betraktas som en finare föda. Dessa normer fortsätter att råda idag, vilket är anledningen till att FN har angett 2023 som hirsets år för att försöka motverka gamla stigman och sprida grödans fantastiska fördelar. Därför hoppas vi att våra videor denna veckan har inspirerat några av er till att vilja ta ett klimatsmart val och testa att laga mat med hirs för att själva få ta del av grödans hälsoeffekter. Ha det gött, hej!